Ja. Ganske merkelige skyer i alle fall. Det var litt, jeg tror ikke det regner skyer, men hvis det er bakke, så er det ganske langt. Ja. Er vi klart å sykle? Ja. €285 i måneden uten innskudd, og så eier du det når du har leid det lenge nok. Skiltet var så falmet at jeg tviler på at det er reelt den. Husker du hvordan jeg kunne være med på det? Ja. Ja. Nei. Ja, men jeg tviler på at det finnes, for skiltet var så falmet det.
Får vi ta ett bilde här för andra, vänta lite, inte cykla in i det. Det såg väldigt speciellt ut, syns det. Ja. Ja. Så er det blå himmel rundt i mørke skyer. Ja. Det var det som var litt rart. Har du snart ferdig med det? Ja. Sånn, nå er jeg ferdig. Thank you.
Ja. Vi är klockan då. 28:05 och klockan 10:05. Ja. Måste där vara lite framåt. Ja. Nej, det har varit för det de sista dagarna. Nej, det är 28:05. Ja. Jo, men jag har varit där för 6 så det har varit okej. Ja. Jag hoppas det. Nej, 2 minuters regn, det är inte så mycket. Jag måste stoppa.